Som ni ser så står ni framför Stockholmsmässan som snart kommer att öppna. Jag rekommenderar er att använda fötterna och komma lite närmare. Var inte blyga. Vi har finansborgarrådet Sten Nordin. Vi har Maria Ranka, VD i Stockholms handelskammare. Jag lämnar över ordet till er, ljudkontakt. Toplats, vill gärna prata. Hej, varmt välkomna. En stor dag för Stockholmsmässan. En helt ny entré i världsklass. Det är så här, vi har ju nationella och internationella möten. Vi har Formex som ni kommer till, som är Nordens ledande och största inledningsdesignmässan. Vi har också många stora internationella möten som kommer hit. Vi måste hålla oss tipptopp och vara bland de bästa i Europa för att få de här delarna att fungera och få de stora internationella möten att komma hit också. Och mest att utvecklas. Därför har vi investerat över 100 miljoner i en ny entré för att ni ska känna er varmt välkomna och få logistik och ett system att komma in i. Ni kommer komma in i ett ljust, härligt rum som reflekteras av dagsljuset och kvällarna kommer reflekteras av ljussättningar. Vi hoppas verkligen att ni kommer att gilla det här. Sten, vad är det mer med Stockholmsmässan? Hur är det viktigt för regionen? Ja, jag vet inte om man som mässbesökare så kanske man inte alltid funderar vem är det som egentligen äger Stockholmsmässan. Men det gör Stockholms stad och Stockholms handelskammare gemensamt. Alltså stockholmarna och näringslivet i Stockholm gemensamt. Och det gör vi därför att mässan spelar en otroligt stor roll för hela ekonomin i regionen. Inte bara det att det skapas jobb här på mässan, att det skapas mötesplatser som utvecklar handel och ekonomi, utan också alla mässbesökare, alla ni, oavsett om man är privatpersoner eller om man är här i jobbet, så genererar det många extra inkomster för hela regionen och har alltså en stor betydelse för regionens ekonomi. Ja, och nu ser det ut som alla ni är sugna på att snart komma in på Formex. Så att det är väl inte så mycket mer för oss att göra än att förklara. Nej, nu förklarar vi Stockholmsmässans nya huvudutredning för Indie. Wow, kolla!